Välkommen, Thomas Östros. Tack så mycket. Blev du mobbad i skolan någon gång? Nej, det blev jag inte. Jag trivdes väldigt bra i den sociala miljön som skolan var. Mobbar du själv? Jag vet när jag läste Jonas Gardells böcker om just vad som kan ske i en skola och där mobbning förekommer. Hur mobbning är mycket mer komplicerat än just den som mobbar och den som blir utsatt. Här finns också en hel klass runt och föräldrar och lärare runt och där alla bär ett ansvar. Och jag kan känna igen mig just den där miljön och de här strukturerna som kan bilda sin skola. När du såg mobbning eller såg andra mobba, vad gjorde du då? När jag var en liten pojke och såg sådant så gjorde jag inte det jag skulle önskat att jag hade gjort. Att resa mig upp och sagt att nu får vi sluta med det här. Utan du? Jag gjorde som de flesta andra. Var nog ganska, i den mån man förstod att det pågick, för passiv. I en intervju i Expressen idag så säger du att man kan inrätta någonting som kallas jourskolor dit man kan flytta elever som mobbar. Varför ska man göra det? Det är ett resonemang kring, som är min första utgångspunkt är att flytta elever, det är ingen lösning. Att ha domstolar i skolorna, det är ingen lösning. Däremot så tror jag att det finns möjlighet att utveckla arbetssätt. Och det här arbetssättet kommer från Socialdemokraterna i Stockholm. Som funderar kring hur kan man när situationen är sådan att man måste få en lösning på kort sikt. Så att den som blir utsatt verkligen inte fortsätter att bli utsatt. Då skulle man kunna ha den här typen av lösning. Men, och det är väldigt viktigt, att bara flytta bort ett barn löser ingenting. Man måste också tänka på att det barnet får det hjälp och det stöd det barnet behöver för att komma tillbaka i kamratskapet igen. Att flytta en mobbare till en sån här jourskola, vad är det för skillnad på det och det som vi brukade kalla obsklass när jag gick i skolan? Jag tycker det normala ska vara att man inte flyttar barn. Eftersom, men vad skulle skillnaden bli? Det första är att man ska arbeta i klassen. Det är de professionella lärarna tillsammans med föräldrar och elever har en modell för hur man ska se till att mobbning inte upprepas och inte förekommer. I de extrema fall som vi ibland stöter på där man upplever att man måste göra någonting i dagsläget för att få stopp på en obehaglig situation för den mobbade. Då är det bra att det också finns miljöer där man faktiskt kan ta emot den som har utövat våldet så att man kan få tillbaka den personen igen i en bra skola. Vad har du för känsla? Borde det ske oftare än vad det gör idag att man flyttar på en elev som är mobbare? Jag tror att det är fel om politikerna bestämmer sig för ett sådant här regelsystem och ett straffsystem för skolan. Det hör inte hemma i skolans värld. Jag har en väldigt tilltro till att lärarna med den professionella utbildning som de har och erfarenhet som de har måste få vårt förtroende att tillsammans med elever och föräldrar utarbeta de modeller som de tycker fungerar i praktiken. Och det är det som jag vill att vi ska ge skolorna vårt stöd till. I industrikommuner som Bengtsfors och Fagersta till exempel så var det över 40% av eleverna som gick ut nian som gjorde det utan att få godkänt i alla ämnen. I en annan kommun som Danderyd till exempel så lyckades eleverna mycket bättre. Hur kan man säga att Sverige erbjuder likvärdig utbildning till alla barn då? Ja, det är alldeles tydligt att det finns klassklyftor. Och att Sverige som ju fortfarande är ett klassamhälle som har orättvisor, att det också avspeglas i skolan. Det avspeglar också att vi behöver mer resurser till skolan. Och det visar väldigt tydligt att det betyder inte att alltid ska gå lika mycket resurser till alla områden i till exempel en storstad. Det kan behövas mer resurser i de delar av landet och de delar av storstan där man har större utmaningar i skolan. Och hur ska det se ut då om man tänker framåt? Ja, vi har nu ett program för att öka resurserna i skolan där statliga öronmärkta pengar går till alla kommuner i Sverige för att anställa mer personal, mer lärare, mer specialister i skolan. Men de pengarna är inte särskilda olika för olika kommuner utan du sa här att man måste göra skillnad mellan olika kommuner och mellan olika delar av kommuner. På vilket sätt kommer det ske då? I en storstad som Stockholm till exempel så är det väldigt viktigt att man också har ett rättvisepatos i skolpolitiken. Vi ser ju att det är i storstädernas utsatta stadsdelar, i Stockholms förorter, där det behövs mer insatser. Men vad ska du göra åt det? Det är en gemensam sak för statlig politik och kommunal politik.
Jag menar att nu har vi tyvärr en högerstyrd styre i Stockholm som inte tar det här på tillräckligt stort allvar. Men vi vill ha en socialdemokratisk styre i Stockholm. Men om vi inte lastar det här på den lokala debatten i Stockholm utan på ditt ansvar. Du säger att du vill att pengarna ska styras dit. Vad ska du som minister göra åt det? Jag tycker jag som minister och vi som regering gör en mycket stor insats när vi med 5 miljarder kronor i extra statliga öronmärkta bidrag som räcker till 15 000 fler lärare och specialister i skolan gör ju en väsentlig insats. Jag har förväntningar på också kollegor av andra partibeteckningar, till exempel i Stockholm, att de gör stora insatser för att förhindra att klyftor byggs upp. Poängen med den här frågan är att du säger att pengarna ska styras dit där de bäst behövs. Vad är det som säger att kommunerna som har ansvaret för det här lägger pengarna på de delar av skolan som du tycker behöver mest stöd? Vad har du för makt över det? Ja, det är klart att jag har ett stort förtroende för den lokala demokratin och den Men lokala vad har du för makt kännedomen. Över pengarna? Vi har ju gjort någonting väldigt ovanligt med dessa pengar som vi nu satsar på skolan. Det vill säga att de går inte in i den vanliga påsen som staten för över till kommunerna, utan det är pengar som är öronmärkta och där kommunerna får redovisa hur de ska göra personalförstärkningar i skolan och där vi sen kan följa upp detta. Det tycker jag visar på ett bra exempel på där vi behåller det kommunala självstyret, men där i lägen där Sverige som nation bestämmer att här måste vi kraftsamla allihopa kring skolan, kan ibland göra ganska tuffa satsningar som är riktade och öronmärkta. Poängen med den här frågan är att du säger att pengarna ska styras inom kommunen till de delar av skolan där som är eftersatta. Frågan gäller på vilket sätt kan du påverka det när det är kommunerna som har ansvaret? Hur mycket förtroende du än har för vad de gör, men hur kan du styra det? Vi gör ju, och det är det som är min poäng, en väldigt ovanlig och väldigt stark styrning i att pengarna är öronmärkta till skolan. Och vi kopplar det till att vi har mycket höga krav på att måluppfyllelsen när det gäller de barn som nu inte når upp till basämnena i grundskolan till exempel. Där måste vi få en positiv, stark utveckling. Det är precis så man ska göra tycker jag. Öronmärkta, tydliga satsningar och en utvärdering av hur det då går ute i skolorna, i kommunerna. Men om man ska summera det här så vill du inte påverka att de eleverna i Bengtsfors som vi talade om hade dåliga resultat ska få mer av de här pengarna än de här eleverna i Danderyd som har bättre, utan det överlåter du på andra? Nej, det vi gör är att vi stärker. Och hur vill du i så fall göra det om du vill påverka den saken? Det är det vi undrar. Jo, och jag tycker jag ger ett väldigt tydligt besked i att vi går ovanligt långt i att detaljstyra ett statligt stöd till kommunerna. Där vi säger också till Bengtsfors att vi med de här stödet förväntar oss en satsning på fler vuxna, fler lärare i skolan. Det är ett ovanligt sätt att arbeta. Det möter ibland vissa spänningar. Jag tycker det är rimligt för att skolan är ett område som vi måste vara väldigt noga med att satsa på. Samtidigt som fler och fler slutar grundskolan utan godkända betyg då i matte, svenska och engelska basämnena så får fler och fler elever högre betyg. Skillnaderna ökar alltså mellan de som klarar sig mycket bra och de som klarar sig dåligt. Vad tycker du om det? Ja, det är just det som gör att vi behöver den här stora satsningen på skolan. 90-talet var ett hårt årtionde för många skolor eftersom både kommuners och stats ekonomi var mycket, mycket illa ute. Det behövs fler lärare i skolan och det är klart att vändningen börjar nu komma i antal lärare. En försiktig ökning. Det kommer att förstärkas i takt med att de här pengarna nu förstärks varje år till skolan. Jag tror också att vi kommer att se en vändning i resultaten framöver. Men det är klart, besparingarna på 90-talet gjorde nog så att det drabbade de elever som hade det tuffast i skolan allra hårdast. Vilka konsekvenser tror du det här får? Du sa, det är som du sa att lärartätheten ökar sakta, men den här generationen som går i skolan nu, vilka konsekvenser får det för dem? Ja, det är klart att det är alldeles oacceptabelt. Och därför, när vi går in i ett kunskapssamhälle, än mer allvarligt. Om det är så att elever genom grund- och gymnasieskola inte får med sig de kunskaper som man behöver. Det behövs för ett gott liv, för att vara en stark medborgare. Men det behövs också för att kunna komma in på arbetsmarknaden. Därför är det ju så att vi kan inte heller på något vis säga att åren har gått, här får vi ge upp. Tvärtom. Det finns mycket insatser att göra också för de barn som inte har fått med sig kunskaperna. Via att hela tiden erbjuda nya chanser att komma tillbaka i utbildning. Thomas Östros är skolminister och deltagare i Ekots lördagsintervju idag.
En fjärdedel av barnen i nionde klass, de uppnår inte kunskapsmålen. 4 av 10 elever med utländsk bakgrund, 4 av 10 klarar inte det här. Vad tänker du göra åt det? Ja, där ser vi ju de orättvisor som finns i samhället som fortplantar sig in i skolan. Jag menar ju, då vill jag återkomma till det vi diskuterade senare, att i en storstad som till exempel Stockholm så behövs det också en fördelningspolitisk offensiv för att se till att storstadens utsatta stadsdelar har de bästa skolorna. Det finns goda exempel på där gott ledarskap kan fungera väldigt bra, men det behövs också resurser och då behövs det också storstadskommuner som driver denna fråga väldigt hårt. Det är svårt att tro att någon skulle säga emot dig där, men vad kan du som skolminister i så fall komma med för konkreta förslag som skulle innebära en förändring? Det kan vi göra och vi gör det i stor utsträckning främst, och det får inte glömmas bort, mer resurser till kommunerna för skolan, för fler anställda. Det är en alldeles avgörande fråga också när det gäller segregationen. Sen handlar det om att se till att också utvärdera våra skolor och vår utbildning på ett sådant sätt så att staten, regering, riksdag, föräldrar, medborgare vet hur det går. Det är i sig en stark drivkraft för att förbättra kvaliteten. Det är ingen okunskap att det ser ut så här. Det har varit känt väldigt länge. Utvecklingen förstärks. Det går åt fel håll. Varför händer ingenting om man ser att 4 av 10 barn som är av utländsk bakgrund som lämnar skolan uppnår inte kunskapsmålen? Det här accelererar. Det är alldeles oacceptabelt, och det vi gör är ju en politik för att sätta stopp för den utvecklingen och vända den. Och då vill ju vi ha ett mandat för att också föra över mer resurser till den skola som nu behöver mer resurser. Vad har du för garantier för att de kommuner som har många barn med utländsk bakgrund satsar mer pengar på de barnen än vad de gör på de andra barnen? Ja, det beror på hur människor väljer i val. Och vad människor prioriterar. Vad har du för möjlighet att påverka de prioriteringarna? Jag som socialdemokratisk parti, så är vi ett parti mycket engagerade i skolfrågan. Och som inser att i skolfrågan finns också risken för att ett klassamhälle återskapas. Och därför, om vi får makten i till exempel Stockholm, så har vi ett program för hur vi ska arbeta med detta. Tillsammans, regering och kommun. Men beslutet ska ligga kvar på kommunal nivå? Jag vill inte att vi ska förstatliga skolan, men jag vill att vi ska ha ett delat gemensamt ansvar för skolans utveckling. Här finns ju de väldigt viktiga styrdokumenten från statens sida. Här finns kvalitetsutvärderingen som blir allt viktigare från statens sida. Men sen den konkreta verksamheten, den ska kommunerna ansvara för. Du har nämnt flera gånger mer resurser krävs. Förslaget är nu, eller det som har börjat betalas ut, i 5 miljarder på 5 år. Vad händer efter det? Det ändå ligger en bra bit under som skolan hade för pengar under början av 90-talet. Vad är målet? Per elev? Det här är ju en väldigt väsentlig resursförstärkning om man ser till skolans samlade resurser. Och då ska ju det följas upp med noggrant att vi ser till att då blir det allt fler barn som når de mål som vi har. Inte för målens skull utan för deras egen framtids skull. Sen gör vi alltid den värderingen under resans gång. Kommer det behövas ytterligare resurser? Är det kanske så att skolan om 5 år har ännu större uppgifter framför sig och behöver ännu mer resurser? Socialdemokratin är ett parti som är beredd att se på den frågan. Vi möter många motståndare som alltid säger till oss att det är inte resurserna det handlar om. Jo, vi tror att det handlar också om resurser. Nu har vi talat om fler exempel på hur klyftor ökar mellan de som har goda och dåliga resultat, mellan de som har utländsk bakgrund och de som har svensk bakgrund, mellan de som bor i fattiga kommuner och rika kommuner. Varför ökar klyftorna i en skola som formas av Socialdemokraterna? Socialdemokraterna har haft ett betydande inflytande över skolpolitiken i det här landet under många år. Skolan och skolpolitiken kan vara ett väldigt mäktigt instrument för att skapa jämlikhet i ett samhälle. Men skolan speglar också ett samhälle. Det är klart att den utveckling vi hade under de svåra krisåren med massarbetslöshet, många föräldrar som aldrig kom in på arbetsmarknaden, stora inkomstklyftor, det är klart att det också märktes i skolan. Därför hänger allt det här ihop. I takt med att vi har fått ner arbetslösheten så kommer vi också se effekter på övriga samhället. Mer insatser för skolan, bättre utbildade lärare med den nya lärarutbildning som vi nu har genomfört, fler lärare i skolan, men också arbete till föräldrarna, minskade inkomstklyftor. Det är det som gör att vi kan nå ett jämlikare samhälle. Under hela 90-talet har ni talat om att klyftorna ska minska. Varför ska man tro att ni lyckas bättre framöver när det har gått åt fel håll?
Jag tror ingen ännu har glömt bort vad vi stod inför i mitten på 90-talet. Massarbetslöshet, mycket stora underskott, offentlig ekonomi i totalt förfall. Det har ingen glömt bort, inte ni heller. Det är klart att vi ser också vad som kan hända när man återfår styrka i de offentliga finanserna och ekonomiska politiken. Då kan man göra satsningar på skolan. Det här är ett samband som för oss är väldigt tydligt att också prata med medborgarna om. Vi tänkte be om korta ja- och nej-svar på några frågor. Mm. Ska elever få keps på sig på lektionerna? Det är inte min sak att avgöra. Jag litar men vad på tycker att, du? Ja, det här är en viktig fråga som i så fall jag inte bara vill svara ja och nej på. Jag tycker vi ska ha respekt för lärarna och den miljö som de skapar tillsammans med eleverna. En skolminister ska inte ha synpunkter om de har keps på sig eller inte. Jag litar på att lärarna vet. Vad tycker du som förälder? Mina barn skulle jag inte vilja ha keps på sig i skolan. Ska eleverna få mobiltelefon på sig under lektionerna? Ja, återigen. Nu kommer vi tillbaka till den fråga där jag som pappa då, vill, vad skulle du säga då? Ja, det blir ju genast mindre intressant. Det är väl inte så ointressant. Det är en signal om dina värderingar. Jo, men jag vill ha respekt för läraryrket som en profession som där man tillsammans med eleverna ska se till att skapa studiero i skolan, bra arbetsvillkor så att alla barn kan lära sig. Det är bizarrt om en skolminister ska vara inne och peta i både kepsen och mobiltelefonen. Du behöver inte peta, du kan säga vad du tycker bara. Det går bra med de här korta ja och nej-svaren. Ja, det börjar lite taskigt. Men varför är det så svårt att säga vad du tycker om det? Ja, men jag har ju naturligtvis en massa privata uppfattningar. Men jag är inte utbildad lärare. Jag vill ha respekt för den professionen som har en god utbildning och som ska ha vårt stöd att skapa studiero i skolan och bra villkor. Men om de alltid får höra höga politiker tala om i detalj vad de ska göra och hur de ska göra det, särskilt för mig som då inte är lärare, så blir det ju konstigt. Eftersom vi är nyfikna på dig då, så frågar vi dig nu som pappa och hur du kommunicerar med din lärare och dina barn i de här frågorna. Ja, så kan du svara som det, det så. Kan jag göra. Så tar vi några fler. Ja. Jag kan säga så här, jag tycker det som pappa är väldigt viktigt att försöka efter bästa förmåga att lära mina barn att ha respekt för andra och att inse att som de beter sig, det påverkar också deras kamrater. Tycker du att de ska få använda könsord i skolan, eleverna? Jag tror också här att det är lärarens viktiga uppgift att se till att vi har en bra skolmiljö. Och i en bra skolmiljö ingår det att man faktiskt har respekt för varandra. Inte faktiskt börjar låta både språk och beteende sticka iväg på ett sånt sätt så att elever mår dåligt utav det. Men det är lärarens uppgift. Vad tycker du om sanktioner i skolan för de elever som inte följer regler då? Jag vet inte om det är meningen att man spårar efter att införa något slags automatiskt verkande domstolssystem. Det tror jag inte alls på. Men jag vill faktiskt ge mitt stöd till lärare som vill skapa studiero i skolan. Det är väldigt viktigt, inte minst för de barn som har det tuffast i skolan. Att det faktiskt är en miljö där man i lugn och ro kan lära sig. Du är ingen emot kvarsittning och utvisning ur klassrummet och sånt? Ja, jag är ju inte lärare, så att de olika metoder som kan användas vill jag inte bedöma om de är bra eller dåliga. Jag vill ha respekt för läraryrkets integritet. En lärare ska vara en auktoritet utan att vara auktoritär. Ska läraren få keps på sig? Ja, det är vi där igen. Ja, det kan du väl ha synpunkt. Skolpolitiken måste vara mer grundläggande än så. Jag tycker vem ska bestämma om läraren ska få keps på sig då? Mitt budskap om studiero och respekt för varandra, grundläggande demokratiska värderingar, det ska gälla i vår skola. Och det innebär att eleverna ska känna att de också har ett inflytande över hur skolan fungerar. Och det innebär att vi också ska ha respekt för läraren som en auktoritet. Och hans val av huvudbonad. Ja. Socialdemokraternas partikongress bestämde eller beslöt att det inte ska få finnas måltidsavgifter på gymnasiet. När ska de bort? Det blir ju naturligtvis en ekonomisk fråga. Vi har ju på partikongressen lagt fast ett väldigt bra reformprogram för framtiden. Men det här med skolmåltiderna då, den här avgiften, när ska den bort? Jag kan inte svara på det eftersom vi nu har fått från partikongressen ett bra reformprogram från framtiden och ett tydligt budskap från partikongressen att det gäller att hela tiden hålla ordning och reda på våra offentliga finanser. Vi visar människor väldigt konkret att vi gör reform i dess vardag.
maxtaxan i barnomsorgen gäller från och med nu. De har förtroende för, tror jag, att vi kommer efter de resurser vi har att se till att fortsätta reformera. Vad ligger det här på prioritetsordningen då? Det är för tidigt att säga. Vi är ännu inte färdiga med våra bedömningar inför valet och det budskap som vi ska ge till väljarna när det gäller de första prioriteringarna. Ni har lagt ett förslag som gör att kommunerna ska få större makt och bestämma om det får starta sin friskola eller inte. Ni har nu inte majoritet för det i riksdagen. Vad är du beredd att rucka på i det här förslaget för att samla en majoritet bakom det? För det första tycker jag är ett bra förslag som Ingegerd Wärnersson har lagt. Det är ett rimligt förslag som ger rättvisa villkor i det vi är ute efter. Nu pågår ett förhandlingsarbete. Och det är viktiga samtal som just nu pågår i riksdagen, och jag vill inte redan nu då, innan de samtalen är klara, diskutera vad nästa steg blir. Det är ett rimligt förslag. Jag tror människor i allmänhet vill ha rättvisa villkor mellan kommunala skolor och friskolor. Miljöpartiet, som är de som sagt ifrån av era båda samarbetspartier att de inte tänker stödja det här, de har rätt så omfattande kritik mot förslaget. Kan du säga någonting om var finns det en förhandlingsmån? Jag tror att det fortfarande går att resonera med Miljöpartiet. De är också intresserade av att se om det går att finna vägar för att få reglerna lite mer rättvisa. Det är inte alls orimligt. Det finns många, många människor som jag tror också ligger nära Miljöpartiet som tycker det är konstigt om inte till exempel är samma krav på lärare i en friskola som i en kommunalskola. Men det här förslaget som du tycker är så viktigt, det måste ju passera riksdagen för att det ska börja gälla. Mm. Och då är frågan i sak, vad är du beredd att ge avkall på i det förslag ni har lagt? Ja, det är de förhandlingarna som nu pågår. Och några år har jag nu haft i regeringen och insett att när det pågår förhandling så väntar jag med att säga exakt vad mitt nästa steg blir. Men jag tror också att vi kan vända oss till väljarna i höst. Det kan bli en valfråga. Och beskriva vad vi skulle vilja gå ytterligare om det inte går att komma fram i riksdagen. Och jag tror att väljarna ser att rättvisa spelregler verkar vara en rimlig idé. Du kallas ju kronprins ibland. Vill du bli partiordförande någon gång i framtiden? Nej, jag tror att alla vi som jobbar nära Göran ser vilket oerhört tufft arbete det är. Det är ingenting som någon där tror jag går och längtar efter. Ska man ta det som ett löfte? Jag har sagt ganska tydligt vad jag tycker. Det är ett oerhört tufft arbete. Det kräver exceptionella gåvor. Det här är ju en sån här fråga man kan svara ja och nej även om man är skolminister. Ja, men då kan du få om du vill ha ett tydligt nej-svar. Och det kommer gälla i all evighet, eller? Ingen av oss styr över evigheten, inte ens Ekots lördagsintervju. Men det är nej, nej, nej. Ja, det här känner jag igen sedan tidigare. Jag har gett ett rakt besked och till och med en förklaring. Så ni får nu ställa en följdfråga om ni vill ha något mer. När såna här saker händer, du får nya uppgifter och så blir det mycket personjournalistik också. Det sägs att du är lillgammal, att du är en farbror. Hur reagerar du på sånt där? Inte så himla mycket. Jag tror att det är så att i så fall är jag väl på väg att växa i fatten, den där lillgammalheten, när jag fyller snart 37. Är det drag du känner igen hos dig själv? Nej, jag tror ingen någonsin känner igen beskrivningar i offentligheten av sig själv. Men du känner rätt barnslig egentligen? Ja, det kan nog hända. Jag tror att mina barn uppfattar mig som så. Du har ju som sagt barn och du har barn i ett barn i skolan. Vad har du tänkt som pappa när du har varit i skolan? Vad är det som du har tänkt att det här, så här kan vi inte ha det? Nej, med ditt egen erfarenhet? Framförallt har jag blivit väldigt imponerad. Mina barn går i bra dagis och bra skola och det är oerhört engagerat arbete från lärarna i alla dessa nivåer och jag är väldigt imponerad. Jag tror faktiskt att jag inte är ensam. Det är nog väldigt vanligt att en förälder idag tänker så här: svenska skolan är nog inte så bra, vilken tur att mitt barn går i en bra skola. Det är nog en vanlig uppfattning. I huvudsak har vi också en bra skola. Ska vi säga att även här har du intagit en riskfri position, för du har barn både i kommunal och friskola, eller hur? Nej, det har jag inte. Nej, inte nu. Jag har fridagis, barn i kommunalskola och sen har vi i många år varit medlemmar i ett föräldrakooperativ dagis. Nu har vi slutat med det, men det har vi varit i många år. Ja, så nu är det bara kommunalt? Just nu är det bara kommunalt, okay. Men jag har en ganska vidsynt uppfattning i den frågan. Det sa Thomas Östros, tack för att du vill vara med i lördagsintervju. Tack så mycket. Och det var Inger Arenander och Thomas Ramberg som frågade ut skolministern Thomas Östros.